Haha, okej, nu tar vi det. Nej! Hallå, hallå! German Scientist här med Simon i Switch Virus. Hallå, hallå. Ja. Igen. Ja. Vi är häst, kyckling, ultimat. Nu ska vi fortsätta med den här banan jag fick i förra videon. Jag pratade Ja, det är sant. Jag pratade och jag ska försöka vinna en runda för en gångs skull. Ja, när vi körde för några dagar sedan, då var det ju väldigt jämnt. Fan vad nice det här var, var ska vi? Vi startar kan här uppe. Kan man hoppa på kronan? Ja, det kan man ju. Vänta, hur, va? Okay. Vi startar här uppe och ska ner hit. Det här blir intressant. Enkelt. Vad fan ska tänker du? Jag i alla fall. Ja, jo, än så länge. Men varför ska du lägga den där, undrar jag. Varför inte? Okej. Okay. Oh, ja. Den ska vara här under. Wee! Kawabanga! Oj, oh shit, jag höll... Jag trodde jag skulle träffa den. Jag höll nästan också på. Jag bara, nej! Okej. Okay. Den hann inte putta ner mig i alla fall. Jag hade ju tänkt att jag bara kunde hoppa och landa på den, men... Nej, du. Funkar det här? Oh, jag blir stressig. Men, men alltså, den där fattar den... Men man kan ju hoppa på den och sen hoppa på trappsteget. Bara att det blir lite stressigt bara. Fast nu vet jag inte vad det är. Haha, vad roligt. Ja, men så här att den där... Ja, det var det jag tänkte säga. Den här aktiveras ju bara när man hoppar på de här gröna knapparna. Ha. Vad tänker du? Jag tror jag har listat ut något farligt. Vad fan var? I hell. Vi startar på ett annat ställe, var random. Fan vad nice. Du vann. Nej, fick du in... du dog du innan du tog flaggan. Nej. Nej, vilken osis. Attans ballonger och grejer. Vad? Okej, nu ska jag försöka att vinna. Ja, det är klart. En runda. Ja, då vet jag. Kronan blinkar ju, så jag tänkte ju att det var någon fälla, men det var där man startar. Ja, det är den man startar. I see. Vad nicey. Ja, men då kanske jag kan hinna hit. Nej, var inte jobbig nu. Låt mig försöka. Ja, jag låter, men jag... Det här blir bra. Det här blir jättebra. Jaså? Fan, jag vill ju att den ska vara i mitten, men det är okej. Varför inte andra hållet? Nej, det går kanske inte. Ja, det går, men det är whatever. Va? Du, för mig? Okej, men det är ju lite laggigt det här spelet. Va? Ja, just det. Trappan ligger. Trappen. Nej. Men, okej. Det var lite laggigt för mig. Shit, jag vinner nästan. Men vi kan ta revansch sen. Nej. Det här blir comeback. Jag kommer tillbaka. Så jävla grymt. Kolla nu. Kommer tillbaka. Dubbeltrubbel här. Fan, det här kommer ju bli omöjligt om man ska i mitten nu. Det här kommer vi spana i mitten. Herregud. Det kan man ju inte. Det säkert inte går. Det kanske bara är spana, de där tre. Ja, man spanar bara uppe på den stora, tror jag. Ska vi göra så enkelt? Nej, det ska vi inte. Det finns ingen som är tre. Jag vet inte vad jag vill göra här. Jag gör sådär. Jättekonstigt. Åh nej! Du tittar och... Nej! Du missar jag den där. Du måste kolla vart du hoppar. Det är synd. Ja, det är synd. Det var bara synd. Okej. Fan, den här passar aldrig. Jag vill att den ska typ kunna vara perfekt så att den hamnar emellan. Typ sådär. Perfekt. Jaha. Ja, det kan ju vara en extra hopp, fast det blir för jättekonstigt. Det blir för svårt. Jag vet inte vad jag vill.
Jag vet inte vad jag vill! Ja, det var ju meningslöst. Alltså, blev jag. Ja, precis vad jag tänkte säga. Okej, don't worry, be happy. Ser jag nu? Nej, just det, vi spanar inte alls i mitten. Skojar bara. Nu spanar vi här uppe i mitten. Fast den här plankan är ju onödig. Ja, jag vet, men jag vill inte. Jag vill ha fällor eller något annat. Och sen om någon anledning vill jag göra symmetriskt, så det gör så. Haha, okej, nu tar vi det. Nej! Och jag tyckte det var kul för att jag glömde bort dem där. Och jag tänkte att jag skrattade för att du skrattade åt att du hade fått mynten, fast jag tror att det var jag som fick dem faktiskt. Asså? Ja. Jag skrattade för att jag glömde bort dem där helt och hållet. Ja, jo, det var ju det var därför jag skrattade sen också. Men ja. Oj, oj, oj. Jag var så glad i en millisekund. Och sen så blev jag ledsen igen. Ja. Det är synd. Titta här, det är ju bin, då måste vi ha honung där. Åh, vad gör jag? Ja, jo. Nej men, jag glömmer hela tiden. Hur dog du som? Ja, jag vet inte. Jag hoppar så blir jag träffad av en puck, tror jag. Jaha, för att den där jag gjorde så att den flyttar sig. Kan du ta... Nej, okej. Okay. Jag tar en trappa. Ta en trappa då. Lägger den där utifall. Fast det var ju onödigt. Varför gjorde jag så? Det var ju dumt. Idiot. Ja, jag vet inte. Det är konstigt. Men... Varför honung för? Eller hur, varför honung? Varför? Vart? Va? Ja, det var ju dumt. Spring inte. Åh! Jag kollar på dig, jag var... Det här går ju inget bra. Hur? Jag tror att du får spränga något. Ja, får du väl spränga något. Ja, ta bort en sån tycker jag. Du glömmer ju alltid bort den, för man... Det blir lite stressigt också. Ja... Då snurrar jag. Tittar han ens och han ser fast. Nej! Okej! Nej, nej! Det tycker jag tar lugnt. Ja, det tycker jag du ska göra. Varför? Okej. Ta det lugnt nu. Ta det lugnt nu. Andas ut. Andas ut. Hur... Det här är ju inga problem. Det här har du. Det här är mycket problem för mig. Nej, nej, nej. Och så... Jajamän! Åh! Jag gör en liten comeback här. Jajamän. En tunna. Ja. Jag ska ha... Vad blev du träffad av igen? Jag hoppade... För att jag var rädd för pucken fastän jag hade tagit bort den. Eller nej, jag... Ja, jo, jag tror lite så. För jag ville ha mynten så jag fick några mynt. Och sen hoppade jag för snabbt. För jag tänkte på pucken som inte var kvar. Och så missade jag och föll ner här. Som du typ gjorde första gången. Satt lite så. Fast varför... Jag tyckte det är lite för lätt här. Åh, nej men vad fan, du fick den. Jag trodde jag skulle få den. Okej. Okay. Oh, vad nära jag var på det. Nej, nej. Eller så springer jag igenom bina. Åh, jävlar. Vi får se. Men... Yes. Slats. Ja, du fick mynten. Men vad fan, då vinner ju du. Yes, indeed. Jävla you are ultimate horse. Party häst. Det var ju... Det är fantastiskt. Det har varit fantastiskt. Fantastiskt.
Nu glömde jag sätta en timer här, men det känns som att det där gick ganska snabbt. Eller kanske inte. Men vi kan köra en till. Eller tror det inte. Gud, ta... Någonting lite mindre, typ. Jag gillar ju gammal herrgård. Jaha. Om jag kommer upp dit. Eller vad den nu heter på engelska. Jag har ju fortfarande på svenska. Old Mansion. Anledning. Mansion och herrgård. Ja, det är väl Google Translate. Ja, det var. Oh yes, jetpack. Ja, det där var ju dumt. Den här minns jag. Jag var ju överraskad över. Så jag kommer inte ihåg vad. Ja, jag vet. Vi ska ha här. Man måste dit om man ska ha jetpacken. Det blir ju grymt. Okej. Och förbi jetpacken. Och sen ska vi ha. Ja, sätt dem som man typ måste där nere till, så typ här så måste man stänga. Jag vet inte vart där. Då får man bin efter sig om man ska ha jetpacken. Om man inte kommer här uppifrån. Och så kan man typ bli eld där. Så, men det måste vara fara där också. Fast... Välj ett jävla ställe. Sådär, bra jobbat. Jag ska testa. Bra jobbat. Åh, nej! Nej! jävlar! Jag hade ju nästan kunnat landa på flaggan ändå. Fatta vad tur det hade varit. Det hade varit väldigt tur. Vänta, vad dog du? Ja, jag var lite för ivrig på att springa, så jag tog i taggtråden här. Då gör vi så här. Ja, just det, man kan dö av den. Det tänkte jag inte ens på. Jajamän, det kan man. Det kan man ju. Du. Det här blir fara för jetpack-flygarna. Åh nej! jag tänkte att det går så snabbt. Vad gör den här knappen? Jag har en hiss. Den är hissen. Ah, just det. Fast det hjälper inte. Yes! Vad nice! Han flög upp för han var glad att komma i mål. Och så blev han nästan skjuten av en pil, men det gick bra, så det är lugnt. Precis. Det är lugnt. Kan kanske vara rolig. Nej, kanske inte. Den kan ställa till det om man någonting. Vad på vad för föremål? Ja. Just nu vet jag inte vad du har med. Jag vet inte, jag tänkte testa. Fast jag vet jag sällan. Nej, ja, precis. Ja, men vad sägs som att man typ det blir så man får inte flyga jetpack här, det blir svårt. Det blir en fälla. Och ta en liten. Det ska vara fällor här. Ja, det där är ju farligt. Pilen är ju redan en fälla där. Säger jag. Men du gör som du vill. Kommer inte bilar. Bilar? Nej, kommer inte bilar göra. Men kommer inte pilar hela tiden? Jo. Nej, fast nästan. Fattar du hur stressigt det blir? Kolla här. Det kommer ju. Man har ju typ en sekund bara. Mellan varje pil. Ja. Åh, jäklar. Se. Jag tog den svåra vägen och det gick ändå bra. Men jag vill bara säga det. Att det... Jag gillar inte pilarna. Typ. Det där är bra. Här ska vi ha en liten fälla också. Så. Jag kommer inte ihåg vad den här knappen gör. Uppe i huset. Den kallar väl på hissen? Eller finns det en knapp där? Jo, men det gör den nog. Jag vet inte. Vad ska jag ta? Det här blir onödigt. Nej, jag vet inte. I don't know. Aj då. Nej. Men vad fan, jag kommer ju inte klara mig härifrån med honungen. Åh nej! Åh shit! Okej, skit i den. Vilken honung? Det var på den här plattformen jag la. Det gick bra. Det här är ändå lite klurigt, tror jag. Okej. Lugna puckar.
Not the beast. Om man bara passar den här typ perfekt här. Nästan. Fan vad nice. Kan man ju typ göra så att om man åker pissen då måste man köra där. Fast det är hey, whatever egentligen. Ja ja. Du som ett bi, hela du. Fan, jag måste ju bara säga, det passar ju lite ändå med bin. Nej, men... Ja, men det var slutmässigt. Ja. Vadå, vad passar med bin? Jo, jag tänkte typ att... uppe på... I herrgården. Oh my god, jag glömde bort att det var glas där. Nej, men... Vad gör du? Åh, nej. Bina efter mig! Bina efter mig! The mad lad. Jetpack! Fåret! Eller vad fan? Jag är ju en ekorre. Ja, vill ha till mitt. Du är så dum. Det ska vi göra om. Det tycker jag. Jävlar. Okej. Oh! Nej! Hur gick det där till? Wee! Oj. Oh! Okej. Okay. Va? Du dog? Nej. Nej, det gjorde jag inte. Det var nog jävligt nära, men... Det var jävligt... Geronimo! Jäklar! Det är lagget. Oh my god. Jajamän. Okej. Okay. Okay. Ja, men jag fick minten och jag är nära på att vinna. Åh, herregud. Var det två mint? Jajamän. Jag såg ju bara ett, vet du. Ja. Jag lägger det mint där. Jaha, så är det klart. Oj, vad roligt vi ska ha det, vet du. Ja, vad fint det. Vi kör på så. Jävla du och dina bin, alltså. Oh boy. Det här var dum med det. Väldigt dum med det. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta! Nej! Åh! Åh, det är jävla puck där! Jabba! Chibidu! Åh, den puckar mig tillbaka i mål. Den ultimata ekorren. Da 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 da. Ja. Ja, var det din segersång eller? Det blev ju det. Ja, det var ju... Ja, ja, jag vet inte. Men det får kanske räcka för den här videon också. Du får ta revansch i en tredje video. Det, ja, jag tror att det kanske är farligt med typ alla bin och vad heter det? Ja, så är det farligt. Ja. Jag trodde det var vänliga bin. Jag tror att... ja, det blir bra. Men vi ser väl en video till så ses vi då. Yes, på revansch. Yes. Tredje gången gilt. Ändå. Tredje gången. Oj, nu ramlar jag ner i någon underjordisk. Ja, underjorden. Creepy. Det är creepy. Jaha. Ska jag göra mig i gräset? Bli med. Ja, göm det där så gömmer jag mig här så ses vi i nästa video. Tack och hej, tack för att ni tittat. Hejdå! Hejdå!